Hej hej! Välkommen till Mattehjälpen! I den här videon ska jag gå igenom hur du löser en enkel andragradsekvation. Häng med! Ja, den enklaste andragradsekvationen vi kan stöta på, det är ju när vi har x upphöjt till 2 är lika med en konstant. Till exempel x upphöjt till 2 lika med 9. Det här är en andragradsekvation eftersom vi har en x upphöjt till 2-term. Och vi löser den här genom att ta roten ur. För roten ur ett tal talar ju om vilket tal gånger sig självt som blir det här talet. Så här är lösningen på ekvationen x lika med plus minus roten ur 9. Alltså att x är lika med plus minus 3. Och varför det är viktigt att skriva med det här plus minus, det är ju för att det finns 2 stycken lösningar på den här ekvationen. 3 gånger 3 är 9, men även minus 3 gånger minus 3 är ju 9. Så det finns 2 svar på ekvationen. Om vi tittar på en annan ekvation. 2x upphöjt till 2 minus 8 är lika med 0. Det här är också en enkel andragradsekvation. Vi har en x upphöjt till 2-term, vi har en konstant term. För att kunna lösa den här på samma sätt som den ekvationen innan, så behöver vi fixa till den lite grann innan vi kan börja räkna roten ur. Dels behöver vi flytta 8, konstanttalen, till den andra sidan. Så jag tar plus 8 på båda sidor. Vi behöver också bli av med den här 2:an innan vi kan ta roten ur. Så nu delar vi på 2 på båda sidor. Vi kommer ner till ekvationen x upphöjt till 2 lika med 4. X kommer alltså att vara lika med plus minus roten ur 4. X kommer vara plus minus 2. Alltså, både 2 och minus 2 är rätta svar på den här ekvationen. Och det är viktigt att man får med båda de lösningarna. Det andra jag tänkte att vi ska titta på den här videon är hur vi löser en andragradsekvation med hjälp av faktorisering. Och här kommer vi alltså använda oss av att om vi har ett tal, vilket tal som helst, nu kallar jag det för a, gånger ett annat tal, vi kallar det för b. Om svaret på den multiplikationen blir lika med 0, alltså någonting gånger någonting lika med 0, det betyder ju att antingen är a 0 eller så är b 0. Det går inte att multiplicera ihop 2 saker och att svaret ska bli 0 utan att någon av de här talen är 0. Det är det vi använder oss av när vi löser en andragradsekvation med det här. Så vi tittar på ett exempel. X minus 2 gånger x plus 3 är lika med 0. Den vänstra sidan i den här ekvationen är ju faktoriserad. Det är en parentes gånger en annan parentes. Här kommer alltså antingen x minus 2 vara lika med 0 eller x plus 3 vara lika med 0. Det betyder att lösningen på ekvationen är att x är lika med 2 och x är lika med minus 3. 2 svar på den här ekvationen. Det andra exemplet vi ska titta på är ekvationen x upphöjt till 2 minus 9x är lika med 0. Här ser vi att den vänstra sidan inte är faktoriserad. Det är ju ett minus mellan de här, det här är ju bara termer. Men vi kan skriva om den vänstra sidan så att den blir faktoriserad. Som vi ser så innehåller båda de här termerna ett x. Det gör att vi kan bryta ut ett x. Det kan skrivas som x gånger x minus 9 är lika med 0. Eftersom x gånger x är x upphöjt till 2 och x gånger 9 är 9x. Nu är den vänstra sidan faktoriserad och vi kan lätt se att antingen är x 0 eller så är x minus 9 0, alltså att x är 9. Svaret på den här ekvationen är x1 lika med 0, x2 lika med 9. Hoppas du kunde hänga med på den korta genomgången över några enkla andragradsekvationer. Lycka till med dina mattestudier!